Idag dömdes det gifta paret Gustav Lejon Edlund och Mayri Rakshit till livstidsfängelse för mord och grovt brott mot gravfriden. Enligt Attunda tingsrätt så har de tillsammans mördat hans mamma. Övervakningsbilder visade hur det gifta paret Gustav Lejon Edlund och Mayri Rakshit drog en grå förvaringspåse på en vagn i riktning ner mot sjön där kroppen sedan hittades. Några dagar tidigare hade mamman varit på besök hos paret och haft med sig hämtmat innan hon mördades och styckades. Det var till i början något form av hugg mot halsen. Liksom. Jag tror det var lite under halsen då faktiskt. Ja, hon började väl skrika tror jag rätt tidigt liksom. I samband med det så utförde ju Mayri flera knivhugg.